Hej på er, idag ska vi utse Göteborgs godaste semla. Jag har åkt hela vägen från Stockholm till Göteborg bara för det här. Nej, jag kom hit för andra saker, men tanken är att jag med hjälp av min göteborgska kompis göteborgska kompis ska utse vilken av Göteborgs semlor som är den godaste. Jag har ju lagt allt researcharbete på dig, för att jag har inte tolkningsföreträde i frågan, det är bara du. Jag vet. Så kan du berätta för oss, hur har ditt arbete sett ut nu när du har inhandlat dessa artefakter? Man skulle artefakter? Kunna säga att jag har varit lite överallt. Okej. Okay. Ja. Men jag har tagit så här, superklassiskt Ahlströms, som har funnits sedan 1901, vill jag tillägga. Inga gamla semlor för det. Nej, sen har de har inte funnits sedan 1901. Några hybrider, till exempel lite så här chokladsemla. Men det som verkar vara väldigt mycket är så här vinersemla i Göteborg. Mm. Det är inte så här supercrazy hybrider. Ja, för jag frågade dig om Mr. Cake hade cronutsemlan. Nej, det hade de inte. För det har de ju i Stockholm. Ja. Så det är en Stockholms grej. De har den ibland. Ah, ja. För den är faktiskt jag har inte ätit den, en av mina favoriter. God Men vinersemla, det är också gott. Men det har vi från fler ställen, bland annat den som är sjukt snygg. Och sen har vi en sak som jag vet att både du och jag har velat baka själva. Ja. Birks. Heter det Birks? Nej, jag säger Birks. Okay, jag vet inte heller vad det heter. Men dansken kan den kallas också. Danska semlan. De har ingen egen semla, men deras smörfrallor med valmofrön brukar de ibland göra med mandelmassa. Och då har jag alltid tänkt, det här kan bli en semla om man bara har lite grädde i. Men vi kommer att ge de här poäng från 1 till 10. Ja. Och helt enkelt utse vilken av Göteborgs semlor som är godast. Angenämt. Mycket. Vadå angenämt? Och få äta det här. Ja, ja. Eller... Jag vet, okay, det känns så nu. Ja, jag vet. Men alltså, spola fram till några semlor, då kommer vi känna att vi kanske är lite trötta på det här. Men ska vi ta bort de här som står i vägen? För ja, nu måste vi inta mode. Vilken tycker du att vi ska börja med? Jag tycker vi ska börja med någon sån här riktigt klassisk semla liksom. Mm-hmm. Och då tar En semla! Nej men gud! Jag tänkte att vi skulle börja med grönsak. Ska vi börja redan nu och bråka? Är det campanilans? Ja. Kimmenil. Och vi kommer också skriva vad varje kostar här någonstans i rutan. Alltså, ganska många var lika. Ja, såklart. Inte jättesugen på att dela med mig just nu i alla fall. Nej, men vi... Efter tre, kanske. Innan vi sätter i tänderna i det här så vill jag fråga er. Hur ser den perfekta semlan ut för dig? Skriv i kommentarsfältet nedan. Jag själv gillar jättemjuk bulle, mycket mandelmassa. Alltså jag vet att det finns människor där ute som inte gillar mandelmassa. Jag hoppas att ni snart kommer till insikt om hur världen egentligen fungerar. Men också så här, ingen vaniljsemla här. Nej, ingen vaniljsemla. Nej. Lätt vispad grädde. Mm. Men jag vill ha mycket grädde. Jag är orolig att min har lite för lite. Du har lite mer på din. Mm. Eller? Ja, okej. Okay. Locket av först, alltid. Det är skeden. Ja, dippidoppi. Men då får man liksom inte så mycket med en whisk. Nej, men man börjar ju lite så här. Fluffigt. Mm-hmm. Jättemjuk bulle. Men sen fortsätter inte jag med locket. Nej, jag vill ju ha jag har lite oro att bullen är väldigt stor alltså. Hur ska man? Man får liksom häva in grädde i käften först. Och så... Jag ska bara gå och ta lite på samtidigt. Men alltså förlåt, den här var jättestabil. Det var en riktigt bra semla. Och då har den ändå stått några timmar i din bil. Jag vill äta mer, men jag vågar inte för att jag vet att vi har... Vi har lovat varandra att vi inte ska äta oss mesta innan vi har smakat på alla här. Nej, för det blir också orättvist mot den sista. Exakt. Så det här får räcka. Alltså jag tycker att vi har börjat sjukt starkt. Mm-hmm. Jag vill ge den här en 8. Jag är nog faktiskt benägen att hålla med. Okej, okej, så vi ger båda Campanilens klassiska semla en 8. Det känns sjukt tråkigt att välja samma poäng. Men sluta härmas! Jag känner så. Ja, det är min sanning. Vad känner vi för nu? Alltså jag är så nyfiken på den här. Jag tänker, varför vänta? Exakt. Sluta tramsa och ät. Birkessemla. Oh. Ja. Det här är den semlan som jag är mest... taggad på. Ja, men alltså jag är mest nyfiken på den, men jag måste säga att den ser lite ut som skrutt. Ja. Den är ju liksom väldigt hembakt. Men vilket det kanske är det nice. Som kommer göra att den blir... Men, det känns ju också som en liten smörgås. Men det är... Ja, vad jag är smart. Bra tänk, Camilla. Otroligt. Mm.
Okej, jag hugger. Mm. Det känns som att det är något som fattas. Mm. Jag går bara ur bild hela tiden. Kan du komma och sätta dig nu? Men du tog inte fram en enda servett. Det ligger ju här till dig. Vid din fot, ja tack. Vid din fot också, om jag får be. Du fattas ju inte grejer mellan tänderna kan jag säga. Nej, eller i näsan, eller i näshålet. Jag tycker den är för söt. Och grädden känns som att det är socker i den. Ja. Jag vet inte om jag hade velat ha den mandelmassan som kampanilen hade i den här. För jag hade så stora förväntningar på den här. Jag trodde det skulle vara mer motstånd. Alltså exakt. Jag gillar, när det är en klassisk semla så gillar jag den fluffiga bollen. Ja. Men när det är något sånt här, då ska den vara lite så här dämpad. Eller så här lite gummi. Låter ju inte så gott. Men du förstår vad jag menar. Jag kommer på vad det är som fattas. Ja. När man köper de här i Danmark, då är ju själva mandelkrämen också bakad. Så blir det så lite knäckigt, extra nötigt. Det hade jag velat ha i den här. Mm. Jag vill ha bort lite sötma och till lite sälta. Av mig får den här, alltså jag är hemskt ledsen, men den får en femma. Mm. Nu här, jag tänkte faktiskt säga femma. Och jag lovar. Jag lovar. Okay. För vet du, nej, därför den är basic. Ja, jättetråkigt. Alltså jag har ju bett om hjälp med det här. Av mina följare. Ja, så då, jag har följ henne på Instagram om ni vill fortsätta hjälpa att ni kommande testa i Göteborg. Men och ganska många skrev vinesemlan på arket. Tanken är jättegod. Jag vill ha den ugnsbakade knäckiga mandelkrämen. Så jag ger den en femma. Ja, men det kommer snart komma ett recept på Camillas blogg. Ja, eller på Elins blogg. Det beror på vem som är först. Mm. Det är du. Det är en maskin. Jag är sugen på den här goden. Ja. Och det här är också från kampanilen. Den här var också från kampanilen. Vinesemla. Återigen. Ja. Men det känns inte som en viner i botten. Ja, det känns som en kanelbulle. Ja, men om eller du tittar på toppen här så ser du att det är någon typ av smör. Ja. Det, liksom. Oh, den ser god ut. Jag kan erkänna att jag har ätit den här i år. Har du det? Mm-hmm. Fuskis. Ja. Mm. Här har vi tugget. Fattar du vad jag menar? Mm. Motståndet i käften liksom. Borde man ha tagit någon laktostablett eller så innan det här? Jävlar, ursäkta mig, men fy vad god. Den här var väldigt trevlig. Mm. Det känns som mandelmassan har kola i sig nästan. Mm. Karamelliserad nötter kanske. Typ farinsocker. Mm. Svigo. Okej, jag säger först. Jag säger samtidigt. Okej, okay, vänta. 3, 2, 1, 9. Vi gillar samma grejer. Ja, och det låter riggat när vi håller på så här. Ja, ingenting med oss är riggat någonsin. Nej. Alltså, vill du ha en vanlig semla? Eller vill jag tycker att vi går på en ny vanlig semla. Då har vi den här från Majorna. Oh, den har du hängt mycket. Det är mina hemtrakter. Den här känns... Den känns liksom... Det känns som att det är en man som... Ja, ser du, om du tittar på grädden väldigt noga här så ser det också ut som en viss emoji. Ja. Den har lite mandel på locket här, det gillar jag. Crunch är alltid uppskattat. Nej, men jag minns inte, vad hette stället just du köpte honom? Kumpan. Eller kumpane, som man säger på göteborgska. Kumpane. Vad betyder det? Ja, det betyder väl någonting med bröd, tänker jag. Lite knaprigt lock. Kan man säga, fast det är mandel på också. Ja. Jag vill liksom, skulle vilja ha den här som en... Det var väldigt svårt att få med mandeln. Kolla. Och du fick det. Du fick med hela emojin nu. Men jag måste bara digga in på den här lite. Alltså mandelmassan är lite smaklös tycker jag. Ja. Och torr. Det här känns som en sån mandelmassa där man har blandat in kromet. Mm, precis. Med själva brödet är med i... Nästan lite köpmandelmasse... känsla. Det här var inte min favorit. Nej, som din son skulle ha sagt. Ja, min artiga son. Nej, men sen också så att bullen här inne är ganska så maffig liksom. Mm. Lite så som jag bakade dem för 10 år sedan när jag inte riktigt hade koll. När bullen i sig är så här tung och... Ja, den väger ju det känns som att den är... Den hade behövt lättare toppen då. Den var fet. Alltså, inte min favorit. Nej. Men nu får vi göra sån med poängen igen för att annars... Okej, jag har redan bestämt mig. Behöver du tid? Mm. Jag har bestämt mig. 3, 2, 1, 2. Aha! Ja, men jag är lite för snäll. Okej, kanske egentligen bara 2. Du ratade den. Ja, jag gjorde faktiskt. Men jag tycker 2 bara för att säga... Den hade ju ingenting som... Nej, den smakade beige. Beige. En som jag inte har ätit men som jag är väldigt pepp på. Mm-hmm. Bacheli choklad. Och det här är en vanlig bulle, men de heter Bacheli choklad. Varför är den så knottrig för? Det ser ut som att den har porproblem. Vad äcklig du är, jag ska äta den.
Jag vill veta vad knottret är. Ja, men det kanske är penslad med något innan. De kanske glömde tömma. Nej, men jag tror de ska se ut så här. Kolla, mandelmassan ser ju väldigt nice ut. Ja, jättekola-aktig. Okej, den är lite för karamellisk. Den var lite för söt. Ja. Nu har jag hela färgen. Oj, den här... Du vet vad som hände? Att grädden bara försvinner i munnen. Känner du det? Puff, sa det. Det är ju faktiskt... Det är något så magisk grädde. Jag tyckte ändå att liksom den var lite härlig i konsistensen, men... Jag gillade inte mandelmassan alls. Jag tycker väl lite gott faktiskt. Jättekonstig men... bulle. Den smakar som... Alltså, nej. Vi skiljer oss lite här faktiskt. Jag tycker att det är gött när mandelmassan faktiskt har så pass mycket smak som den har. Ja, men inte just den här smaken. Jag tycker mandelmassan var bra. Grädden är ju väldigt lätt. Alltså det känns som att den är handvispad nästan. Bullen är ganska spongy. Jag tycker vi kan börja så att en av oss gör hela videon. Och så... jag kan för det här är inte två olika åsikter. Jag kan gå hem. Nej, men här tycker vi nog lite olika. Jag tycker att den här är lite spännande ändå. Väl värd att köpa, definitivt. Jag ger den här en två. Gör du det? Jag är jättebesviken. Aha, av 10 poäng ger jag den en 5. Fem stycken har vi tryckt i oss. Nej, det har vi inte. Men det känns inte så. Vi har smakat på 5 stycken. Vilket är nice. Att vi fortfarande, jag gillar att jag mår bra nu. För det betyder att jag kan ge alla en ärlig recension. Definitivt. Ska vi testa chokladsemlan? Ja, gärna. Den är också från Berzelii choklad. Som du precis har dissat. Så det känns som att det kommer att gå kanon här. Min har blivit lite kroppsskadad. Jag tänker vi hugga. Du känns rädd. Ja. Men det känns som att grädden har oxiderat. Jag tror faktiskt att det är chokladmousse. Jag tror inte att det är bara en grädde. Nej, det är bra. Men det är också, det gör att den blir liksom tyngre. Den väger ju... Ja. Hej, hur ska jag äta? Alltså jag är jätteosugen på den här. Ät bara. Nej. Det är så känsligt. Nej. Det är mandelmassa den här med. Ja. Alltså idén är rolig, men det blir för mycket. Den här hade varit bra som minivariant. Och inte den söta mandelmassan. Med lite salta nötter på hade varit gott. Där har du det. Okej. Två. Ja, jag håller med. Det är en två. Tyvärr, jag är jätteledsen. Jag vill ge mer. Men... Jag med. Men den var fin i alla fall. Utseendet var det inget fel på. Mr. Cake, eller? Ja, vi tar klassiken eller vinen? Vi börjar med klassiken. Jag tycker det är så gulligt när den där syns. Men det är gulligt. Ja, det tycker jag alla semlor borde ha. Är vi redo? Ja, den är vänlig än så länge. Den är också väldigt söt. Ja, vad är grejen? Jag fattar inte. Ja. Om man inte står på mandelmassan kan jag säga. Det gillar jag. Det ska vara mycket mandelmassa. Åh nej. Oops, I did again. Jag ska bara pudra näsan. Jag tror inte vi kommer tycka exakt samma på den här. Jag känner så här, jag vill kunna köpa en semla och trycka hela. Ja. Eller så här, det är ju målet med att köpa en semla och jag har inga problem att äta mycket. Men här känner jag liksom redan nu att det var lite för mycket av allt. Lite för mycket bulle, för mycket fyllning. Men den är fluffig. Det är bra fluffig bulle. Mandelmassan är jättegod. Men lite för söt tycker jag. Lite för söt. Grädden är jättefin. Men den här hade jag velat ha mindre. Nu var det här en stor, de hade inga små. De har små. Så det stod semla stor. Ja, okej. Okay. Då är det ju bra, för då hade jag köpt den innan. Men jag tycker den är god alltså. Jag får ta och smaka lite. Den är god. Bullen är topp. Det här är en bra klassisk semla. Fast alltså lite mindre socker hade varit asbra. Ja, men också folk som vill ha en klassisk semla så är den här ju för mycket bitar i mandelmassan. Men jag gillar mycket bitar. För den är crunchy. Ja, det är svingott. Men det är inte en klassisk semla. Jag kan inte sluta äta, gud. Du kommer ge den här en 8 eller 9. Och jag kommer att ge den här en 7. Lägg inte orden i mun på mig. Jo. Alltså den är inte bättre än kampanilen. Nej. För det är det jag måste tänka, vad har jag gett innan? 8. 7. Jag vill bara känna att jag har haft en egen åsikt. Jag ger den en 7. Ja. Och det är bara för att den var, alltså kampanilen var perfekt i sötma. Den var lite för söt, så därför fick den snäppet mindre. Jag kommer inte ihåg vad jag sa, men nu får den en 6. Mr. Cakes. Klassiska semla. En 6 av mig. Och 7 av mig. Okej, då går vi på nästa. Ska vi fortsätta med cake eller? Ja, så. Eller? Är det din göteborgska du är inne på nu? Det var ett försök. Jag skulle inte säga att jag gjorde ett bra jobb.
Då alltså går det vi in, är fem ska, ska vi ta en paus? Nej, vi kör. Det kommer bli värre om man tänker. Ja, det är så. Men det, det här kan man inte riktigt så här, lyfta locket. Ska man äta det som en burgare eller hur tänker du? Mm, jag tänker man annars wastear man ju hela skiten liksom. Ja, man kanske kan gnugga dem. Så jag tänkte att man liksom... Bang. Du vet som när man gör sån turkisk glass att man liksom skrapar mellan. Ja, just det. Alltså, jag är lite det här tyckte jag var jobbigt faktiskt. Det här störde mig lite. Hur fan ska man äta den här? Det ser ut som att jag skulle äta en frukostmacka. Mm. Jag tycker ni, jag är lite orolig att det ska kännas som too much. Mm. Mm. Med jättefint vinerbröd. Åh, vad smörigt det här. Jättefint. Mm. Mm. Alltså, den här mandelmassan var så god. Också för söt tycker jag. Den är det, men den är god. Men jag tycker bullen är en 10. Alltså bara den. Men ihop med resten så är jag på en 7. Jag har ju lite svårt när det bara blir sött. Jag behöver att det bryter någonting. Det var riktigt gott. Mm. Men det är svingod. Nästan i samma nivå som cronutsämnen. Är det så? Mm. Men jag har också lite svårt att förstå hur man skulle kunna äta hela den här. På ett snyggt sätt liksom. Ja, det blir att den här halvan är kvar. Mm. Alltså, jag kan inte äta så mycket av en för jag kommer inte orka med andra. Men du skulle ju sluta, sa vi. Tycker du då? Wienersemlan. Den var godare än den klassiska. Mm. 8. Se där, ja. Om mandelmassa bara inte hade varit så söt. Ja. Den hade lätt klättrat upp på en 9. Mm. Ja, för man orkar ju inte, det nej, är det. Jag håller med. Det blir för mycket. Jag känner mig bakis. Mm. Eller jag vet inte hur det känns, men... Hur känns det? Är det så här det känns? Nej, det är värre. Men det här är mer när man har ätit för mycket på bakfyllan. Då kan man känna så här. Då tycker jag att vi ger oss in på... Kan du... Jag har ingen plats på mitt golv. Nej, det har inte jag heller. Du har mer plats. Har jag mer plats? Men det är vägg här. Jag, det här. Jag mår inte i mitt bästa liksom. Jag är inte i min bästa... Oj. Förlåt. Så där mår jag. Mm. Är det här broilen? Jag har varit där. Har du? De har en jättegod tryffeltårta. Som jag har gjort, som jag faktiskt har gjort hemma också sen. Bara för att jag blev inspirerad. Men det här är också en sån som extremt många göteborgare har tipsat om. Fast vet du vad? Den är väldigt... den är liksom lite... taffligt gjord, tycker jag. Den är inte gjord med kärlek, riktigt. Nej, känns som att en maskin hade kunnat göra den. Ja, men jag tror att grädden är från en maskin. Känns ja, för det var lite så... Den är inte så snyggt spritsad. Nej, men nu ska vi inte vara såna. Den kanske är jättegod, Camilla. Ja, jag ska bara rapa. Jag typ... anfaller med rap nästan. Usch, ja. Nu kräks jag snart. Okay. Nej, det gör jag inte. Nu hugger vi in. Nej, det gör du inte. Kolla. Så tänk farligt dig, tänk dig in hur det kändes innan vi började. Ja, jag är peppig igen. Ja, tänk dig att din mage är tom. Det var många år sedan den var tom. Okej, okay, nu äter vi bara. Vi hugger. Nu har jag inte. Jag tror grädden är det som drar ner det så mycket. Ja. Alltså bullen skulle jag säga ändå är OK. Det är en mjuk och bra bulle. Ja, men ändå lite tuggmotstånd. Det gillar jag. Mandelmassan känns som en sån med bittermandel. Den försvinner bara. Ja. Grädden, jag vet inte vad. Nästan. Alltså på, ja. Nej. Okej. Okay. Jättemycket bittermandelsmak. Mm. Vill du börja? 2 poäng. Mm. Jag vet inte ens om jag vill ge den 2. Okej, okay, den får 2. Nej, den får 1,5. Nej, men du behöver 1,5 på den. 1, sa du det? Nej, jag sa 1,5. Men det är ju tuntigt. Den får en 1 av mig. Jag vill inte äta den igen. Nej, du skulle inte liksom säga, åh, jag är sugen på semla, jag går förbi. Absolut inte. Fast skulle jag komma direkt från gymmet och vara ashungrig eller ha super-PMS, så skulle jag kanske trycka en i och för sig. Mm, fattar. Mm. Alltså, kommer du ihåg, har vi gett någon en 9? Jag gav väl 9 till kampanilen, första. Och vi båda var båda viner samma. Fick 9, tror jag. Mm, just det. Alltså, jag har ingen aning just nu. Joel får bara säga till er vilken det är. 3, 2, 1, 9. Alltså. Mm. Vad är det här för något? Ahlströms. Okej, de hade små vanliga semlor och stora. Mm-hmm. Det börjar med den klassiska. Vilken äckel video. Det här är ju då liksom det mest klassiska så här, caféet du kan hitta. Typ. Bra storlek skulle jag vilja säga. Ja, det gillar jag också. Har vi gett upp på tallriken nu? Skitsamma, kör bara. Det kommer nog ta lång tid till mig när jag blir sugen på semlor igen efter den här videon. Det är synd. Och då är jag ändå av åsikten att man inte kan få för mycket av det goda.
är någonting cringe med grädden. Den är jätteklassisk i sin smak. Mm. Man får lite vad man förväntar sig. Eller så här, det är en semla. Ja. Den var inte superspännande. Nej, det hände ingenting med smak. Nu känner jag bittermandel också. Mm. Alltså jag kan tycka att det är lite gott ibland. Men det är inte det bästa av det bästa. Nej. Lite svamp i botten. Vad ger vi? Jag är beredd att ge den här en etta. Mm. För jag tyckte inte grädden var så god. Nej, jag är på samma spår. Ett. Oh, vi är ledsna för detta. Näst på tur har vi deras vinersemla då. Kanske vinersemlan är bättre. Och de här är de första som har gjort en vinersemla som liksom är rund. Ja, just det. Den här känns tung. Ja. Den ser ut som att den ska vara lätt. För att men den är tänker jätteluftig inuti. Olala. Men om det är samma tråkiga mandelmassa. Jag skippar locket tror jag. För nu. Ja, jag har ju bara börjat så här dutta i. Mm, du blev ju vårdslös. Mm. Vilken god vinerbröds. Mm. Jättegott ju. Gud, här tycker jag att mandelmassan passar. Det är jättebra. Mm. Men det är så konstigt för grädden är ju det. De har ju uppenbarligen använt samma grädde. Men jag tycker att den gjorde sig mycket bättre här. Mm. Jag har med. Mm, det här var ju skitgott. Den här hade jag kunnat trycka hela. Inte ja, nu. Ja, inte men nu. Men alltså. Men det här. Här inuti. Superflaky. Åh, det är exakt så här det ska vara. Nej, nu ska vi inte äta mer. Jag älskar tillbaka. Vi kan inte äta den nu, men. Mm. Okej. Okay. Jag gillar den här. Mm, jag med. Det hade varit underbart om man fick äta bara den idag. Mm. Gud, den var jättebra. Ja, den var jättegod. Men den har också, det kan ju vara bra att veta, om man inte gillar bittermandel. Ja, så det, det är båda deras. Men på den här tyckte jag att det passade väldigt bra. Mm. Och grädden gjorde sig mycket bättre i den här än vad den gjorde. Saltare, smörigare botten. Saltet, det kanske var det. Mm. Jag är ändå beredd att ge den här en 9. Oj! Ja. Nej, jag är på en 8. Mm. Det är lite bittermandeln där. Men jag tyckte att den gjorde så bra faktiskt. Ja, det är det så att vi bara har en kvar? Alltså har vi nått the final semla. Sista semlan. Ja, var är den ifrån? Det heter Kopmansgatans någonting. Kopmansgatan. Mm. I Majorna också. Nej, men det är ett franskt bageri. Oh. De har väldigt goda så här, härliga briocher och fina frallor. Oh. Så nu ska vi alltså äta semlor. Je m'appelle. Place composé. Je suis une toilette. Je suis une semla. Je vais avec manger. Alltså jag är ändå nyfiken. Jag kan också tillägga en sak. Men den här är mycket billigare än de andra. Okay. Alltså stor skillnad i priset. Jag tror att vi fick båda de här för 56 spänn. Och de andra, och de andra har ju varit mellan 80 och 90 för två typ. Oj. Men det känns som att den har stått i montern lite på locket. Ja. Alltså i kyldisken. Kör vi. Jag gillar när det är så mycket florsocker att det lägger sig på läpparna. Att man får smak av det. Det var nice. Den här mandelmassan gillade jag. Låt så förvånad. Det är för att den stod inte ut som någonting som jag skulle liksom älska. Enkelt liksom. Mm, bra grädde. Grädden tyckte jag smakade jättebra. Och bullen är salt och god. Mm. Det är det jag tror, som du sa. Mm. De måste saltet väga i bullen gör sån skillnad. Och det här är typ den enda som jag känner så här, att man känner av det. Gud, jag kan faktiskt. Alltså, den här var jättegod. Ja. Den här smakar som en klassisk semla fast lite bättre. Mm. Jag gillar den. Jag är så förvånad att det är sån här enkel. Om den hade haft ändå några crunchiga bitar. Då hade det varit. För bullen var så god. Gud vad den gjorde sig bra. Och det är ändå liksom huvudrollen i en semla. Mm. Men nu känner jag när jag fick lite mer mandelmassa att den är ganska söt också i mandelmassan. Men det med bullen, den kommer undan med det. Mm. Eftersom att bullen är så salt. Men jag säger en 8. Jag tycker att det är ett bra poäng. Just för att så här, alltså den är så basic. Ja. Men bullen är så bra. Och grädden är faktiskt alltså så här, är god. Mm. Så det är alltså. Nej, det är jättestark. Mm. Nästan. Fast det känns inte okej att ge den en 8 för att jag gav kampanilen. Ja, men vi höjer kampanilen ett. Ja, för alltså helt ärligt. Det är en 9 på den. Ja, kampanilen får en 9. Den här får en 8. Mm. Men får vinesemlan från kampanilen en 9 också bara? Nej, jag tycker inte det. Inte enligt mig. Nej. Så jag håller min 8 där. Mm. Vill du flytta din? Nej, jag är så nöjd så. Då blir det ju att kampanilens semla. Ja, det är faktiskt roligt. Den klassiska, vart är den? Ja du, det var första. Jag vet inte vad jag har lagt den. Där har vi den. Där har vi den. Jag var ju, tänkte ju först att bullen var för stor. Ja. Men det tyckte jag inte, för den var så pass. Det är så luftigt, det är som att man äter ett moln. Mm. Kampanilen, klassiska semlan där. Köp den om du är sugen på att äta riktigt bra
klassisk semla. Följ Linn överallt där man kan följa Linn. Skriv i kommentarsfältet nedan om det finns någon annan stad ni vill att vi ska testa semlorna från. Jag kommer tvinga med henne vart jag än ska testa dem. Glöm inte heller att gilla och kommentera den här videon, så blir jag superglad och tacksam. Och prenumerera så missar du inga kommande videos. Ha det så jättebra. Hejdå! Åh, gud, det här var ju asbra. Vänta, du kommer nog sista. Ba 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 ba